Hej domstol. Åtala min mattelärare som har så dålig andedräkt att man inte kan be om hjälp utan att kvävas. Straffförslag. Hon bör ha en stor hatt, som man har i Kina, av strån på huvudet för evigt. Alternativt för sparken och sändas ut i rymden, skriver anonym i Allingsås. Ja, vi har väl alla gått i plugget och haft någon lärare som inte har munhygien som en Colgate-modell, om man säger så. Men frågan är om det är rimligt egentligen att... Oj, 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 oj. Vad var det för någonting? Kom, vi går bort till fönstret och kollar. Kom! Det ser ut, och kolla, det ser ut som att någon har rånat affären där nere. Kolla, det springer ju någon med en picka. Shh. Han viftar med pistolen i luften. Han tittar rakt på oss, och vad arg han ser ut. Titta, nu vinkar han. Nej, nej, nej. Gör inte det. Ah, ah. Valle! Gud, ah, gud. Jag är skjuten. Nej. I halsen. Nej, ta det lugnt nu, Valle. Ta det lugnt. Kan du se hur många fingrar jag har nu? Ah, mitt öga. Oj, gud, förlåt. Valle, det här ser inte bra ut, alltså. Jag tror inte jag klarar det, Ola. Jag slutar vår resa. Nej, Valle, gör inte så här. Don't you die on me. Du är en kämpe, Valle. Nej, nej, Valle! Ja, vad är det? Jaha, jag trodde att du var död. Inte än, men det är nära nu. Nej, Valle. Oh, jag måste ringa efter hjälp. Oh, jag måste ringa. Valle, kan du numret till 112, Valle? Valle? Prova, ring. 118. Farväl. Ja, men vad är numret dit då? Adjö, Ola. Det har varit ett nöje att känna dig. Nej, nej. Han är död. Tänka. Vem kan ha numret till 118? Valles farfar måste ha det. Jag ringer gamle Väste. Hejsan, det är Väste. Hallå Väste, det är Ola Norén här, Valles kompis du vet. Mm. Du, har du numret till 118? Ja visst har jag det, det är 118. Hmm, vilket sammanträffande. Okej, tack så mycket, hej. Hej då. Förresten Väste. Ja. Valle är död, skjuten. Hej då. 118, Ivo. Ja hejsan, hallå. Hej. Ola heter jag. Du, jag ska numret till 112. Ja, men du sa att du ska ringa 112. Ja, har du numret till dem? Det är inte så brådis, men jag vill ändå ringa till dem. Det är en kompis bara som... Har du numret så kan jag skriva upp det nu. Men du säger ju själv att du ska ringa till 112. Då har du ju numret. Va? Det är numret? 112 är numret? Jag tror du har kommit till rätt slutsats då kanske, ja. Okej, 112. Mm. Ja. SOS Alarm, god eftermiddag. Hej, jag heter Jola. Jag ska vilja ta... Alla våra telefoner är upptagna. Dröj kvar så besvarar vi dig snart. Du har plats 65 i kön. Det här tar ju hela dagen. Vi kör en låt istället. Ni lyssnar alltså på Hej domstol i P3 där Valle nyss har blivit skjuten. Ja, tyvärr då ska jag väl lägga till. Det var alltså ett vådaskott från en rånare nere på gatan som träffar honom i halsen. Och han ligger här på golvet framför mig och svävar mellan liv och död. Och jag tror ambulansmännen ska komma just här. Ja, där är de. Vem är det skjutna? Ja, han ligger här nere i hörnet. Okej. Okay. Illa faktiskt. Skjuten i halsen. Han andas fortfarande. Får jag en vår hit och defibrillator. Respirator, morfin 300 milligram. Och så rappa på lite här. Kom igen nu, han håller på att dö här faktiskt. Kom igen nu. Ja. Sköterska, kom, skynda dig nu. Ursäkta, får jag fråga? Håll dig undan där, så ja. Hur kommer det gå? För tidigt att säga, vi kan inte flytta honom. Så vi får rigga en provisorisk operationsplats här. Jag ska i alla fall ögonen börja ha Valles höj- och sänkbara databord om han dör. Det är en gammal deal som vi har förstått. Visst, vem var det som larmade? Ja, inte för att skryta, men visst var det jag. Finns det något jag kan hjälpa till med? Något Nej, enkelt? Du får hålla dig i bakgrunden. Nu så, flytta på dig. Okej, men fortsätt ni med det ni är bara på så tar jag och ringer lite. Ja, Kjellin speaking. Hallå du, det är Ola. Vet du, Valle är skjuten. Okej, okay. Kan du vänta lite bara? Det ringer på andra linjen här. Vänta lite bara, vänta. Ja. Typiskt, jag hatar att sitta i telefonen. Okej, Kalle här igen. Yeah. Vad sa du, Valle skjuten, ja? Ja, yeah, han är skjuten, han kommer antagligen att dö. Okej, förlåt, nu ringer det här igen, Ola. Yeah. Kan jag bara ta det? Ja, visst, okej. Ja, jag är tillbaka, ursäkta. Jag håller på att sälja min gamla motorklippare, så jag har en annons ute på blocket nu och det är ett jävla ringande. Okej. Vad sa du nu? Det är Valle skjuten, sa du? Ja, han är skjuten i halsen och det är inte så kul det här. Alltså jag måste sända resten av programmet själv. Ja. Förlåt Ola, men nu ringer det faktiskt igen.
Är det inte bättre att vi tar detta imorgon när allt det här har lugnat sig? Okej, okej. Satan. Men du, det innebär det här i alla fall att vi måste få sovmorgon imorgon, va? Ja, visst. Vi kan droppa in vid 10 nu. Nu kvittar det ju. Där satt den. Okej, du. Vi ses imorgon. Det gör vi. Hej. Puss och kram. Hallå, det är Uggleboda. Jesper, howdy. Det är Ola. Hej, Ola. Hallå, du. Jo, Valle är skjuten och kommer troligtvis att dö. På riktigt? Ja, det verkar så. Deppigt. Ja, skitdeppigt. Men du, Ola, vem ska få hans höj- och sänkbara databort? Ja, det ska jag få. Det var hans sista önskan, så det måste man respektera. Aha. Jo, du, Jeppan. Så jag kan inte snacka med. Jag ska sortera mina mejeriprodukter efter bäst före datum. Okej. Okay. Ja, men du, är det sovmorgon imorgon då? Ja, nu är ja, tid Hitler är borta, så vi ses vid 12. Ja, perfekt. Okej. Okay. Hej. Hej. Ja, det är Roland. Hallå du, har du läst text-tv Valle skjuten? Va? Är det sant? Nej, jag lurades bara. Tack gode gud. Jag trodde det var fel på min text-tv. Det är ingen fara, Roland. Men du, har du något du vill hälsa Valle om han vaknar i koman? Ja, jo, kan du säga att jag vill ha hans höj- och sänkbara databord om han dör? För sent, han har gett det till mig redan, så det är spiken. Ja, men då kan du väl säga att vi ses i Nangijala eller något plats. Okej, okay, gett, vi hörs vidare. Du, vänta Ola, förresten, om Valle nu dör, blir det sovmorgon imorgon då, eller? Nej, Roland, du ska vara 8 som vanligt. Okej, hej då. Okej, för att sammanfatta. Jag och Ola har fått ta över hela sändningen. För att Valle är... lat kan jag väl inte säga. Men han är i alla fall skjuten i halsen. Och vi skulle ha några grejer här som Valle skulle förbereda. Ja, det var ju väldigt tråkigt. Jag kan inte gärna göra det själv. Men jag har knoppat ner några ord här om Valle. Men dessförinnan tänkte jag faktiskt förverkliga en gammal dröm. Jag har alltid velat koppla in en sån här vanlig cykeltuta, ni vet, till en sån här respiratormaskin. Det är säkert många av mig som får sin dröm uppfylld nu. Du, det kan väl inte skada om jag kopplar in den här i pumpen här bara. Nej, håll dig undan bara så klarar vi det här. Ja, absolut. Jag är som en flyga på väggen, så bara flytta in den här. Så. Det låter roligt. Okej. Valle var alltid en människa som var en människa. Du kunde vara ganska bestämd och blev lätt irriterad. Ibland kunde nästan brusa upp för ingenting. Alltså du kunde verkligen bli skitförbannad, Valle. Alltså riktig jävla surdeg många gånger. Ja, det har jag glömt nu. Valle, du hade ett motto. Det gick så här. Sköt dig själv och skit i andra. Det är mottot. Levde du verkligen efter Valle? Okej, du får hålla dig tyst nu. Håll dig lugn. Visst. Jag var ändå klar nu så. Vi kör en låt här istället. Ja, hej domstol, lider mot sitt slut. Precis som Valle, helt jag på sig. Nej, det var fel. Det är ganska allvarligt det här. Vi kommer inte sända några mer program från på söndag. Hoppas ni har haft lika roligt som vi denna måndag. Vi som gjorde programmet idag heter Kalle Lind, Ola Norén, Jesper Röndahl, Rodan Luselius och Karin Gunnarsson la musiken. Och han som ligger och svävar här mellan liv och död heter alltså Valle. Och vi har snackat lite här på redaktionen, eller... Ja, jag har snackat lite om det är mer plågsamt för Valle att ligga i respiratorn att få dö. Och vill låta er lyssna avgöra. Tycker ni att Valle ska få somna in? Alltså att vi drar ut sladden till respiratorn så att han... Då mejlar ni peterdomstol@sr.se. Och ni som tycker att Valle förtjänar att få leva livet ut. Okej, du får hålla dig tyst nu. Mejlar. Håll dig lugn. Gud, nu går tiden snart ut. Jag hinner inte säga det nu. Nåväl, vi ses på söndag 16-18. Alltså. Ha det bra så länge. Hej!